Magnus, att tappa 3-0 Gundadal, kan sitta till det där? Nej, det är inte gott. Det är förfärligt att häpa till allt, men jag vet inte om vi var uppe på det mer det. Alltså, vi förra året är okej, men upptäckningen där bollen är inte gå nog tjol, men spelar igång på inte och vi ska ha några chanser på den vägen här, men sent nå är vi kanske flytta bollen för sent och är för lite outgjorder tar vi komma fram mot 16 meter men tar få några chans så tar smäcka det på den vägen här och ta kommer 2-0 vi tar som ta blöda för en dribblar röjjogon och push bollen köra men det är skott jag vet. Men ta det 8-0 det har du fler chanser med andra skott av Evilagern alltså och ta här det möjliga för att komma in till det men så knappt jag så missade det ska är det som hänt jag kan att värna. Ja så det som vi säger alltså vi det är inte något outgjort där alltså bollar där vi färs nå eller ett boll någon. Lätta Tyras kanske släppa flytta för näck bollar backa för näck runt dem och som backa för näck så blöda för ner mål och så lätta skora. Men det är ganska helt showande att häpna upp 6 sekunder nu är det 8 alltså. Ja, jag vet inte. Vi vann Eje mot Röpsreim i Lassemnes och vi vann Eisen mot Hapi i Gundadal, men tar det som sagt topplig och vi där och i nya räntan lötni och tar det är sån som tar skulle vinna så. Men vi slår inte att Björn har köpt största attrat när det är. Ja, alltså vi måste mamma bara ta dessa kanske och köra det man norska. Man får man störst.